Jag heter Phillip Jönsson och är paraskytt i svenska landslaget. Jag ska iväg på VM i Arabemiraten. Tack vare mitt samarbete med Permobil så har jag fått en specialstripad lackering på min permo helt enkelt. Och i skyttevärlden så på parasidan vet jag inte någon annan som har en specialstripad stol. Så jag känner mig hedrad. Med en sån här snygg stol så finns det inget annat än guld. Från min sida så tänkte jag bara lite dekal eller reklam. Men när jag hade pratat med Permobils designgrupp så förstod jag att de tänkte större och tänka stort. Det har jag alltid gjort själv. Så idéerna är från racing på svenska rallyt. Och då är det ju givetvis de svenska färgerna som måste vara med då. Så jag har fått svarta däck istället för gråa. Och alla blåa och komponenter som är på, de har ju varit svarta utan någonting på. Nu är det bland annat 22707 som är mitt ID-nummer när jag skjuter. Och sen står även mitt namn och min laddares namn med. Det känns sjukt bra alltså. Det är klart att jag alltid siktar för guld, men man ska ju vara realistisk också och säga att tar man sig till en final så kan ju allting hända, och målet är väl i alla fall minst en medalj på VM här nu då. Men det långsiktiga är ju Paris 2024. Jag måste ju försvara min medalj helt enkelt. Alla skjuter 60 skott på en specifik tid. Alla skjuter sittande och vi har så kallade laddare som laddar våra gevär. Och de här 60 skotten ska ju skjutas på 10 meter. Själva tian är 0,5 mm. Det är extremt litet. Den är uppdelad i 10 delar. Där man ska träffa de 5 innersta delarna. Det är 8 stycken som går till final. Och i den klassen som det är mest i en av mina, då är vi 60 stycken. Så det gäller att verkligen ha lite stolpe in helt enkelt. Men även mycket träning ligger bakom. Ni får väldigt gärna följa mig på mina sociala medier.